Jag tänkte visa ett par grejer nu eftersom jag ändå har varit och grävt i mina lådor här. Till att börja med så har vi en reklambroschyr för tv-spel och framförallt då så är det Atari 400-800. Det var inte så mycket som rörde sig på skärmen på den tiden, men det här satt man och dreglade över eftersom det var färggrafik i relativt hög upplösning. Så det här var inget system jag ägde, men det var någonting som jag fick med någon gammal vick eller vad det kan ha varit. Och sen så den här fenomenala broschyren från Sinclair som handlar om ZX81. Det här kortet är ju helt historiskt och det var också framsidan på manualen som man fick med. En grej som är anmärkningsvärd här är ju bland annat när de berättar vad man kan köpa för någonting så har du kretsen för dig som äger en ZX80 och vill uppgradera. Genom att köpa den här kretsen så får du i princip alla funktioner som ZX81 har, men inte rörlig grafik. Men då kunde du köpa kretsen och liksom uppgradera den ZX80 till en 81 nästan. Och slutligen, det här tycker jag var så himla härligt. Det här är reklam för lite olika mjukvaror, men bland annat så är det också reklam för en VIC-switch. Och en VIC-switch är någonting så exotiskt som en switchbox för dig som har flera Commodore-maskiner och vill koppla in dem till en och samma printer och, hör och häpna, en och samma flexskivminne. Man fick inte ens säga floppedisk på den tiden, utan det var flexskivminne. Så det var grejer det.